Hej älskade trollsvansen. Mikael här. Du måste gå in och kika på de här jävla trollkanalerna på Marcus de Morte. Alltså de här jävla, förlåt uttrycket, men psykopatiska jävla fittorna. De vill verkligen få bort troll, den här slaghöken som du äger idag efter mig. Du måste verkligen ta hjälp av din kusin som är polis, för det här börjar gå käpprätt åt. Alltså de lägger allt mer och mer och mer belastning av att försöka få bort slaghöken. Så det här är liksom så jävla olaglighet så det är inte klokt åt alltså. Glöm inte att kontakta mig bror. Vi hörs. Hej. Marcus de Morte.